Tjenare! Idag är vi i Mariebergsparken, heter det. Ligger i Kinna. Här ska vi gå en liten led som heter Mjögasjöslingan. Ja, det var västgötskt. Och då stod det på skylten där borta att man ska gå mellan dansbanan och utescenen. Så börjar slingan. Och där borta ser vi ju en utescen. Så då är det kanske dansbanan i det huset och scenen där. Och så ska vi in där. Följer vi gröna snittslingen där, stod det. Ja, här har vi aldrig varit. En fin liten park. Här har de nog lite dans och grejer på sommaren. Det är hembygdsföreningen i Kinna, tror jag, som har det här. Det här är ett gammalt hus, Abbe. Mm. Ja, men det stämmer. Här är dansbanan. Ja, precis. Det är ett stall för dansare. Ja, här håller de på att byta lite plankor. De har dansat så de har gått sönder plankorna. Ja, jättebra. Ja, får vi se här. Och den här är vad jag kunde läsa mig till någonstans mellan 9-10 kilometer, den här slingan. Ja, då kör vi. Så. Då byggde de såna här dammar och så hade de den rännan som går ut där. Så är det ett vattenhjul under där liksom. Så hade man en kvarn där inne och malde mjöl och såna grejer. Det var innan elektriciteten liksom. Mm. De använde inte det här längre. Nej, det här är ju liksom som ett museiföremål. Där, då har vi tagit oss fram till sjön. Det var ungefär 1,5 kilometer att gå från stugan där uppe. Eller från Mariebergsparken heter det ju. Här börjar ju leden då. Här ser vi nu, Abbe, nu finns det pilar och markeringar så att... Och man kan gå åt två håll, antingen det hållet eller det hållet. Här är många som har parkerat sina kanoter. Känner du inte hur löst den är? Ja, där ser jag. Oj, oj. Jag vet vad jag vill. Oj. Oh. Oj. Nu kommer det vägval. Jag tror vi ska gå vänster. Det är nog bara fiskarna som har gått höger. Jag tar en slurk här. Äkta kranvatten från Borås. Det var godis. Stadion, vi går ju basic i 100 meter från toppen så. Ja. Vad var det med 3 mil? Det var ett spår. Det var ett spår som jag pratade om innan där. Ja. Ska de bygga 3 mil spår? Ja, det är inte färdigt än. Jag har kollat lite. Jag har inte sett några... på annonser att det är färdigt. Så det ska vi gå sen när det är klart. Ja. Ja. Ja, väldigt vackert och lugnt här i skogen idag. Inga bilar, ingenting.
Det var lite motorcyklar först. Ja, lite motorcyklar var det på vägen upp. Eller trail var det, de körde där. Marks trail. Motorklubb. Trail, ja. Trail. Trail. Trail heter det. Ja. Men annars är det tyst och lugnt. Och solen skiner emellan träna. Det är jättevackert idag. Vi går och pratar lite om vår resa till fjällen i sommar här. Jag tyckte det skulle bli spännande att vandra in i Norge. Då vaknar han till liv. Ja, men det får ni se då. Det är sen. Det är vackert i alla fall. Så där. Då har vi tagit oss ända till änden av sjön. Här ska vi göra lite mat. Gör mat här? Ja, här gör vi mat. Ja, okej. Det är inte mycket myre här då. Ja. Häller man i mospulvret i vad fan heter det? I brickorna. I tallrikarna heter det kanske. Tallrikar. Så. Då får man en påsarna i där så lägger man en kotte där. Locket så de inte blåser iväg. Och så får man hälla på lite vatten här. Oj, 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 oj. Det blir ju bra. Lite, lite till. Svårt då. Så, vet du. Kolla här, vet du. Det här är så nära köttbullar du kan komma, tror jag. Jävlar, det är ju fan riktigt potatismos. Ja. Ja. Det skulle vara typ som bish-versionen av potatismos. Ja, nästan. Det suger åt sig mycket vatten. Så. Vad lång den här stycken var. Ja. Så. Och sen tar vi då. Då skrapar man upp moset på ena sidan. Så. Så. Och så tar vi våra fake köttbullar. Brunsås med köttfärs. Som vi har låtit svälla här nu. Och så häller man i det här. Det här är den närmsta köttbullar du kan komma i vandringsmat. Det ser inte ut som köttbullar. Nej. Det ser inte flingor fortfarande. Ja. Så. Nästa sås här. Och så skulle vi haft lite lingon med oss med, men det glömde jag ju hemma. Så är alla soporna där. Så. Vågar vi prova det här nu, eller? Ja, det går ju. Då ska vi prova då om det här blir bra. Våran mat här. Det här tror jag. Ja, det var faktiskt rätt bra. Det var... Det påminner ju om köttbullar och brunsås. Kan du bara sätta mig på min ryggsäck? Kan du, men vi kan väl gå bort och sätta oss på bänken. Ja. På bänken istället. Så. Då ska vi bara äta färdigt, så återkommer vi. Mm. Så, då har vi käkat lite. Det var väldigt gott, men Abbe tyckte det var lite starkt kryddat. Så jag ska mixtra lite till med det där receptet, så ska jag... återkomma med ett program med det nya där. Det var en bra rätt faktiskt. Men vi ska som sagt finjustera lite. Så blir det bra. Varsågod.
sätta oss fast. Nej. Nej. Kina Hult, 4 kilometer. Så det var 8 kilometer. Här är det här röda spåret här nu. Detta är Ekenleden. Ja. Men den fortsätter uppåt där. Ja. Den har jag gått en gång. Då satt jag faktiskt här i nåt. Men här är den här Mjögasjöslingan. Så vi startade ju här nere, Abbe. Ja. Där någonstans. Nu är vi här uppe. Ja. Så vi har gått hela den sidan. Så nu har vi den här kvar då. Det är ungefär samma. Det är ändå bara 4 kilometer kvar. Jajamän. Så nu kör vi på. Så vi kommer hem. Mm. Så nu har vi sjön på den sidan istället. Ja. Där borta i dungen där borta satt vi. Ja. Då skulle jag ju gissa att stigen går ner här. Ja. Jag tror att det här. Det känns så. Förbjudet för mopedåkning. Det enda som är lite svårt på den här leden, det är inte så jättebra skyltat faktiskt. Vi har haft tur att hitta runt ändå. Vi får ju se till att man ser vattnet så vet man att man är rätt. Vi har ingen karta med oss heller idag. Det är lite slarvigt faktiskt. Hej, hej. Det är ju stig här. Ja, för vi ska inte däråt. Vi ska häråt. Smaka bra. Det är inte schysst. Så, då har vi kommit runt sjön. Oj, nu är vi tillbaka på den lilla transportsträckan som är till Mariebergsparken. Väldigt fint runt sjön faktiskt. Kan verkligen rekommenderas.
Så har ni väggarna förbi så sväng in här och ta ett varv runt sjön. Så där, då är vi tillbaka i Mariebergsparken här. Ganska exakt 8 kilometer har vi gått från, ja, fram och tillbaka hit nu då. Så det, jag hade läst någonstans 9-10 kilometer, men det stämde inte. Jag var lagom med 8 idag. Så, då var det allt för den här gången. Så gillar ni det ni har sett, så glöm inte att trycka på prenumerera-knappen. Och ge en tumme upp. Och sätta på ringklockan så att ni inte missar några framkommande videos. Säger vi hej då. Hej då! Hej, vi ses i nästa film.